Äntligen är ute. Äntligen är FIFA 18 World Cup ute. Som vi har längtat. Och idag så ska vi öppna packs. Jag har 226k och 4 packs i butiken att öppna för. Och vi, nu jävlar ska vi bygga på det här laget. För som ni ser, mitt lag är inte bra. Det är inte bra. Problemet är att butiken har varit nere hela dagen igår i princip. Så att jag inte kunnat öppna förrän idag. Och nu jävlar, vi kommer få någonting bra. Kan jag ha den känslan? Jag har den känslan att vi öppnar. Det här är första packen jag någonsin öppnar på FIFA World Cup. Och vi får inte ens en border. Nästa pack då. Kom igen, jag är tillbaka på FIFA. Jag har inte spelat FIFA på flera månader. Kan inte ni bara tacka mig? Och vi får en border, kom igen nu. Vad kan det vara? Okej, sista enspelpacket, sen går vi till de där. Jag vet inte om de är så mycket bättre, men vi tar sista enspelpacket. Jag tror inte att de här är bra, så vi ska inte förvänta oss något i det. Vi har en till border dock. Kom igen. Kom igen. Vad är det? Hej! Filipe Coutinho! Okej! 88 rated, alltså höger. Okej! All right, det där kan jag absolut leva med. Att byta in hand på center offensiv, alltså in game, ser ju grymt ut. Kolla den där statsen, jävlar. All right, Filipe Coutinho, jag säger det. Vi säger att vi kommer få någonting bra. All right, nu går det bara bättre. Nu kommer det bara gå bättre. Vi tar vår World Cup premiumpaket och vi trycker där. Kom igen nu, vad får vi? Och vi får till border, vi har 3 border. Synod. Och vi får okej, 83 rated. Vi får nog bättre. Men all right, nu är vi äntligen tillbaka på paket som jag egentligen vill öppna. Vi får åka premiumpaket. Vi kommer ta det första för minut. Och trycker där. Kom igen nu, ljud. Och vi har en border. Är det Kanté? N'Golo Kanté! Där har vi det! Sådär! Där har vi det! Så jävla bra kort också, kolla! Kolla den där statsen, shit! Nice! Okej! Och vi får också Erico, kommer inte använda spännen då. Annars inte så bra. Men Kanté, det är oho! Vi har haft bra packläggare alltså, vi har fått bra spelare nu alltså. Kom igen nu, vi ska se hur mitt lag blir efter det här alltså. Inte som board längre. Okej, vi har border. Kom igen nu, Portugal striker vill jag. Spanien, högerback. Okej, 84 rated, det kan jag leva med. Okej, det funkar. Kom igen då, kom igen. Aj. Vi kommer igen så Icon SPC sen också. När vi öppnat upp alla de här. Så att vi ska få ett bra lag. Det är bara ESO det. Men jag tar ändå en tid att öppna alla de här packsen, måste jag säga. Men kom igen, nu en border. Det är bara en flare, så jag vet inte om det är så bra. Aj. Nej, det var inte. Okej, en border. Fortfarande bara en flare. Det är inte så intressant. Eller Spanien. Högerytter. Nej, det var inte intressant. Okej, gud, kom igen nu. Ge mig någonting bra. Jag spelar FIFA igen. De vill inte att jag ska köra FIFA. Så det här är bara tecken på det. Ja, men kom igen, det är tredje packet i rad där inte ens får en border. Vad fan? Och då är border typ så 81 rated. Okej, vi har snart öppnat för 100k. Vi har inte fått något jättebra än så länge. Kom igen en border. Låt mig fånga det där, precis så. Uruguay.
Varför blir det ens idag? Varför tror vi ens på någonting? Vi har startat upp för 100k och vi har väl inte fått övrigt bra. Vi har fått Coutinho. Det är egentligen det enda. Om jag minns rätt. Men vi fortsätter. Vi kanske går superstarkt och sista packen, vem vet. Vi fortsätter få borders. Och vi får Belgien forward. Nej. Batshuayi vill jag inte ha. Brasilien. Vänsterytter. They ask you how you are and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Alltså, vad strömmen här är att jag har sett alla packar så jävla bra spelare de här packsen också. Alltså, jag har en kompis som packade, jag vet inte vad han har packat. Han är packat helt sjukt. Jag har en kompis som packat ännu sjukare. Och sen sitter jag här. Jag kan ju fan inte packa någonting på 200k. Åh, vad får vi nu då? Inte ens en border. Alltså, mitt ack har inte bra packlack. Det bara är så nu. Nu har jag insett det. Nu har jag verkligen insett det. Kom igen då! Motbevisa mig! Motbevisa mig! Nej, inte Ina. Alltså, jag kommer inte så ett slagkraftigt lag efter det här. Det kommer fortfarande vara sämre lag än alla andra och det upplever 200k. Nu har vi öppnat för exakt 100k. Och vad har vi fått? Kom igen nu. England målvakt. 81 rated. Alltså, jag orkar inte. Kan jag inte bara få någonting som är värt att använda? Åh, kom igen nu, sista 100k ligger vi på nu. Åh. Okej, Varan, okej. Okej, det där är nice. Han länkar ju fint med Kanté. Det där är nice, 80, vad var det, 84, 85 rated. 85 rated. Okej, det där är nice. Noseback. Igen, forward. Oh! Ja, oh, jävlar vilket dåligt kort han hade. Nej, fuck där. Oh, jag blir inte ens glad längre. Det här är inte kul. En border! Ooh. Vad får vi? Ah, Schweiz. Tyskland. Center mitt. Ingen walkout. Alltså, 81. Jag har fått det högsta 81 rated på jag vet inte hur länge. Åh. Kom igen nu. Jag är för sur för att jag ska få något ännu mer dåligt. Tyskland, center mitt. Ja, det funkar. Okej, 84 rated, det funkar. Åh, kom igen nu. Jag vill inte packa dåligt hela videon. Sverige. Centeroffensiv. Det är Forsberg. Alright, det där kan jag inte vara sur på. Forsberg kan man inte vara sur på. Och vi är nere på de sista 10 packs nu. 10 packs och vi okej. Kom igen nu. Spanien målvakt. Varför blir jag glad? Varför tror jag alltid att det är någonting? Och nu får vi i alla fall en border. Kom igen nu. Tyskland, centerdefensiv. Det där är ingen walkout. Och det är Emre Can igen. Tyskland. Kan jag få en border åtminstone? Yeah. Men okej då, nu får vi någonting bra. Brasilien, mittback. Det är walkout i alla fall. Thiago Silva, 86 rated. Det får jag vara nöjd med. Vi får vara nöjd med det. Okej, vi får inte så mycket bättre.
Vi har väl råd med 3 till tror jag att det är. Kom igen nu, 3 walkouts så är jag nöjd. Och nej. 3 till, nej inte 3 till, 2 till har vi råd med. Åh vi, oh my god. Okej, det här har inte varit en bra packvideo. Alltså det bara är så, det här var sista packet. Kolla nu när jag får liksom ingenting. Ja, det där sammanfattar hela videon väldigt bra. Och så kommer jag bara släppa den här videon. Och så kommer jag få höra hur dålig packlack jag har. Och så kommer mina kompisar skratta åt mig för de har packat Ronaldo, Maradona och Neymar. Okej, då går vi in i en Icon SBC då. Det är det enda som kanske möjligtvis kan rädda mig så. Och där har vi det. Så lämnar vi in där. Lämna in. Ja. Och så har vi ett Icon pack. Om vi inte får bra i det här, då är det hopplöst. Så vi trycker nu, snälla gud. Vi trycker och jag vill inte våga inte kolla. Jag går bort. Okej, Hernandez. Okej, det där kan jag absolut leva med. All right. Hernandez icon. Okej, det där kan jag leva med. Okej. All right. Men nu ska vi sätta ihop det bästa laget vi kan. Men yes, det här är det bästa laget vi kan bygga. Och helt ärligt, för 200k baserat på mina kompisar, baserat på folk på YouTube och folk på Twitter har öppnat, så är det inte bra. Ja, alltså folk har fått väldigt mycket bättre, snittet ligger på bättre. Men vad ska man göra? Det är ju, ni spelar nog inte Sprage som räknas, eller hur? Så att vi ska då kunna skapa lite kaos med era laget. Men tack för att ni kollade på den här videon. Om ni är glada för att ni äntligen har börjat spela FIFA igen, så lämna en like, lämna en kommentar. Prenumerera om ni är nya. Så tack för att ni kollade. Jag kommer börja spela, vi spelar ganska mycket nu. Så var beredd på det. Så tack för att ni kollade, ha det bra.